Jag ser något sött och nästan rart. Han som var elak och brutal så uppenbart. Nu är han snäll, ja absolut. Jag undrar så vad han har gömt det där förut. Hon såg på mig, visst var det så. Och fast jag rörde henne stod kvar ändå. Jag har nog fel, ja absolut. Men hon har aldrig sett på mig så där förut. Han har fått något att hända. Jag har nästan glömt hur han ser ut. Han är väl oförändrad. Ändå finns det något som jag aldrig sett förut. Vem kunde tro? Vem hade drömt? Vem visste om? Vem tänkte så? Vem hade talat om ett par och menat om? Men jag tror säkert men vi ska få ett svar till slut. Det kanske finns någonting som inte fanns förut. Vem vet, det kanske finns någonting som inte fanns förut. Det kanske finns någonting som inte fanns förut.